Hej och välkomna hit till We Will Feed Linus och Bollnäs och vi vill hälsa vår nya kille hjärtligt välkommen. Enda kille här idag bland damerna. Jag ska börja med att lära ut en enkel nybörjardans. Den heter Fingerchaffel och vi ska dansa den. 5, 6, 7, 8! Men det tyckte jag att du gjorde bra, ja, Ulf. Men Gullulf, de där stegen, inte är de så lätt första gången. Jag är inte så van heller. Nej, men visst var det roligt, Ulf? Ja, det var. Vad jättehärligt. Ja, jag lär gå ut till hästarna och mocka lite grann. Men sen, då kan vi väl mysa, du och jag. Ja, fast du, ja, jag har ju lovat Thomas, sa jag. Han ville gärna att jag skulle komma ner till Ulf. Ja, alltså på, vadå? Typ i krogen och det där. Nej, nej, nej. Vi ska mysa vid kväll.